Gick upp på läppen. Nej, inte. Men här kommer nästa spänningsroman då. Och den svenska författaren Ulf Lindströms Rädda barn, tredje delen i en löst sammanhållen trilogi om Boråsadvokaten Andreas Falk. Mm. Ulf Lindström debuterade för några år sedan då med sin bok En god man och fick tidningen Vis litteraturpris. Och jag satt i den prisjuryn och kommer bara ihåg att jag fick in ett manus som jag tänkte, vad är det här för människa? Han är 51, han har varit lärare och nu har han skrivit om onda män. Jaha, tänkte jag så började läsa. Så var det en sån fantastisk, både stilistiskt fulländad och väl genomförd historia som är en annorlunda sorts spänningsroman. Det handlar inte om vem har gjort det eller oj, ska polisen och mördaren leka katt och råtta och vem kommer att vinna. Utan det här är en fråga om varför sker brott? Vad är det i samhället som triggar brott? Och det där låter som någonting som du är mer ute efter i en deckare än vad det var med Mohejder. Ja, absolut. Det är det jag tycker är intressant med spänningslitteratur. Att man numera har litteraturen i den genren blivit så bred och så väl genomförd och så intressant. Och olika kan det vara också. Så att, är det ovanligt att en debutant skriver så moget? Ja, det tycker jag. Han har väl Gunås haft några år på sig att fila på sin stil, kan tänka. Men det här är en stilistiskt väldigt driven och väldigt rolig författare att läsa. Och just det här, den här trilogin handlar ju om manlighet och ondska. Det är liksom det som är hans tema. Mm. Lite ovanligt, va? Ja, det tycker jag att det är. Och jag tycker att det är ovanligt att man genomför det på det sättet. Och du, det här är då tredje boken i trilogin. Ja. Och särskilt den första var ju väldigt hyllad då. Ja. Hur står den här sig? Alltså för de som verkligen gillar att läsa honom, vad kommer de gilla den lika mycket? Ja, absolut. Samtliga tre böcker är alldeles lysande på olika vis. Ja. Den här boken tar sin början på en skolgård i Borås. Ganska vanlig uppgörelse mellan två små pojkar, men man inser ganska snart att det här är två ganska tilltuffsade små typer och en av dem sugs upp av en manipulativ rasist så småningom. Och det här är ett sätt att försöka teckna bilden av ett samhälle där vuxenvärlden faktiskt inte bryr sig om de här barnen som är lite illa tilltygade och som far illa och som också väldigt lätt blir redskap för väldigt mörka krafter. Så vad blir betyget? Det här tycker jag är en klar fyra. Det var otroligt roligt att läsa den här, tycker jag. Vad kul! Ja. Tack så mycket, Yukiko. Tackar. För att du hann ju med så bra, precis som vanligt. Precis så effektivt som vi är vana att ha dig.